det är ungefär vad vi har genomgått här i Riga. Riga är numera känt som staden där man pratar om kräks, bajs, pruttar, snusk med andra ord. Storkråkor. Whatever. Men vi är glada i alla fall. Det är jävligt roligt. Men nu ska vi gå tillbaks till Das Boot. Utan en president som skäller på oss. Och jag bara typ lägger mig så här nära. Så jävla dålig koll. Stoink. Silla! Hej! Säg inte det ord. Så jävla tråkiga. Titta, de har gift sig. Gift sig! Yay! Grattis! Eller något. Men ja, det är ungefär vad vi har gjort. Ja. Så nu säger vi... Tack och hej!